Vi kommer då. Hej. Hej. Är det det här huset? Ja visst, det är det här huset. Men nästa steg är obekant. Okej, då är vi i alla fall rätt hus, men vad ska vi göra nu? Vad var det där? Låt oss någon som skriker på hjälp. Vi måste ta det från. Nej, det är låst. Det är helt låst. Det måste vara nyckel. Vi får titta i huset. Vi knackar på oss. Knackar på oss. Vi behöver hjälp. I källaren. Nyckeln. Kom in så sätter jag på kaffe så får vi prata om det. Nej, du förstår inte. I källaren... Kom in! Sa jag. Okej, det är bäst att det. Sådär. Känner som hemma. Känner som hemma så lagar jag lite kaffe. Fint kök. Bruno Östensson heter jag. Ja, Erik. Ni är nya huset antar jag. Nej. Jag såg i hallen. Källarnyckeln hängde där. Jag tar mig dit och snor den och går ner i källaren så uppehåller du honom under tiden. Okej. Har du en toalett man kan få låna? Givetvis, den finns i hallen här. Tack. Jag ser att du har ett äppelmagnet precis, här på ditt kylskåp. Gillar du äpplen? Jag gillar magneter. Ja, just det. Mm. Vad gillar du för äpplen? Är det Ingrid Marie eller Åkerö? Eller... Svenska äpplen framförallt. Okay. Gärna Ingrid Marie. Okay. Du ser att det är ett grönt äpple här. Ja, det är grönt. Jag ser att det är både engelska och spanska också. Ja. Äppelmos då, är det? Det är också såklart. Så, egentligen alla former av äpplen. Ja, okej. Även calvados? Ja, om det bjuds. Mm. Ja. Hallå? Hallå? Ja. Mamma, hjälp mig ut! Jag vet inte riktigt, dörren är låst här, men... Det verkar ganska svårt. Men... Hjälp mig, det är inte mycket jag begär av dig. Okej, men jag kan försöka. Men då kanske du igen kan tänka dig att hjälpa mig med en sak. Jag letar efter en kartbit som ska finnas i det här huset.
Kartbit? Va? Alltså, duger det med vilken som helst eller? Inte vilken som helst, men en speciell kartbit. Jag har en som du skulle kunna få på en gång alltså. Ja tack, hemskt gärna. Jag har haft stor nytta av den, men nu har jag faktiskt ingen användning på den längre. Kan du sticka ut den i springan under dörren? Problemet är bara, som du kan se, att jag inte kan använda mina händer. Jag kan inte se dig för en dörr i vägen, men... Nej, okej, okay, jag trodde du hade ögon i nacken. X-ray eyes. Okej, det var jag inte. Om du kan hjälpa mig ut härifrån så ska vi nog kunna ordna den här kartbiten. Vem har låst in dig? Den där Östensson, den där jäveln på våning 3. Östensson? Bruno Östensson? Nej, Bond, James Bond. Bond eller Östensson? Östensson, såklart. Bruno Östensson? Då kan bror vara i fara. Du står framför tidens rand och nästa steg är obekant. Det är då jag bryter in och säger hej. När du just har samlat allt ditt mod och korten ligger på ditt bord. Det är då jag dyker upp och säger nej. Jag är cliffhanger, vad kul att träffa er. Må ni alla svära högt och skrika efter mer. Om ni tycker jag är orättvis, om ni tycker jag gör fel, så låt mig då försvara mig. Om ni nu inte ser att ni faktiskt blir belönade, om ni kollar på nästa del. Så kolla på nästa del.